Hej, hjärtligt välkommen till podcast Prátið till dina bästa sidjobbar i studion. I det så vet jag som borde en kristen GJØRT yoga. But no one says a word, it's time we talk about it. Ja, detta Prátiðpodcast och till dina bästa sidjobbar som sagt. Och i det så vet jag också om nämligen yoga och den kristna och om en kristen borde göra yoga. Vi hade ett otroligt aktuellt ämne. Och ett ämne som jag vill in genom de sociala medierna. Det är nämligen ett podcast och mitt podcast och åkera podcast. Det är podcast här som vi sätter oss ner och snackar om tingene. Vi pratar om tingene. Det som är aktuellt, det som är framtida utifrån ett bibelskt perspektiv. Som tur var en spårning så kan ni detta podcastet, tja teirra och jammer och sända spårningen om vi tar sociala medierna. Ni kan sända om vi mail, Facebook, vi har hemmasida www.vakurleiki.fo. Och faktiskt är vi där alla de sociala medierna så du skriver Vakurleiki.fo eller dina bäck BSH så finner du med så sänds spårningen in. Och det bara säga till att du inte är anonymer, så är anonymer. Annars så hade jag inte förstått till host kurtider som spyr sig spårningarna. Dagens spårningar kommer från en ungar mamma. Och jag hade en spårningar till vi kommande. Hon snackade med dig att och i det så är det in att man har yoga och terrenes inför yoga i skolan vi börjar och ja så det är absolut vi kommer att ta oss om borde en kristen GJØRT yoga. Så först och främst vad är yoga? Yoga är faktiskt en hinduistisk hugsjón som säger sig lära folk att sameina viljan för en önskan människa vid den kosmiska eller allhans viljan. Det är inte syntotors först, men har det som yoga säger sig göra. Och det är viktigt att vita sin hinsne. Särskilt har vi för att oss som heter ämne vi är. Och i sitt hugta om yoga så är yoga trojbort. Först är det den fysiska parten, den venjingen som är ute till en pastor. Sen är en pastor yoga och en mental meditatión eller saladjupuksan. Så det är en pastor. Och den största pastorn är munlig mässing eller chanting, hvis du känner det. Det en skor är verbal chanting. Så det är en pastor. Och det här så tror jag pastorn som är knutet samman och göra yoga till det som det är. För att lyckas med oss om vad yoga är och om en kristen kan göra yoga så hade det viktigt att jag vill hitta sig som person kvar sig och göra några tankar om det. Så första passion, den likamliga venjingen. Och här hugger jag att man stretcher på en ut, att man gör några likamliga venjingar, att nöjest inte är några gott eller höjlagt eller några önt eller ringt. Och ingen likamlig venjing kan skriva oss andliga. Jag har tagit översett samma vid en annan atjona. Så vi kunde vänja, vi kunde göra idrott, vi kunde göra filmlekt, vi kunde stretcha våra fötter, vi kunde vänja. Och hövas det är liksom en hindu eller en muslimer eller en buddhister som kom via ner eller modernisera i några rörsler så märkte det inte att det här pjövist, alltså vänjningen i sig själv om pjövist över att gå eller något rikt. Och jag läste förstått en blogg om en man här som han fortalte att han spelade minigolf. Och han hade så ilt i ritualen äves ner. Och så var det en vinjans där han visste en venjing som man kunde göra för att stretcha ut så läs att ryggen till honom inte tog sig så ilt äves ner. Och hända venjingen hjälpte honom att spela minigolf i flera timmar utan att ryggen tog ski av tog. Attarna flöjr så säger onkron att det var faktiskt en yogarörsla. Och han säger personligen så visste han inte att yoga, han var inte inför yoga. Men han valde att göra hesa rörselserna till att hjälpa honom vid hans rygge. Och jag hade ju för mer personligen så har vi gjort filmlägg, jag gjort estetiska filmlägg och det gjorde vi nekva rörsler, sträckt och nekva ut. Men för mig var det inte yoga, det var filmlägger, det var sträcka sig så vi kunde bli mer lilligare, sträcka ut så man inte fick anspär. Så jag husker med tänken att vi kunde göra idrott, vi kunde vänja, vi kunde stretcha ut och ta nöjest inte egentligen ha några samband vid yoga vi syner i hållta. Som det minns till så är yoga nämligen tror jag bara inte bara den likamliga venjingen. Men så ska jag också säga att om onkel kan känna sig otryggan vid att göra så likamliga venjingarna som är bundna till yoga eller har relationer till yoga så är jag vid att umgänga sig och inte göra yoga.
Hetta kan særlig være vidkommande for de som har knutt at yoga og har en take-home til trygg av Herren Jesus Kristus, og som kanskje har opplevd spirituelle eller demoniske avvirkene som yoga, hinduistiska venjing kan hava. Så ja, høyest som vi kan søke seg rørsler og som venjingar, så kan det godt være bedre for te personlig at omgengas yoga overhøver for ikke å være løyder frosting. Til som sagt, yoga kommer nemlig fra hinduismo, som en atjonaver eller en avgodadurskan. Og jeg nøkker folk som ikke har opplevd hinduismo og yoga kun undres der hvor nøkker KRISTIN imot yoga venjing. Og som det ganske vite, en vanlig begynner undervisning i yoga i vesterlandsk heimen. Hun legger ikke snakket dette av det spirituelle sambandet som yoga hever i sin grunn. Men sannløsningen Tann at langer du først inn i yoga, nærre kommer du av tjadnene og tøtningen noen 18-4 rørslene. Så høyest at andre drossvendingene i yoga kunne tidligst avskyldigere fyrstene, så dette første stiget innan yoga, her alt pågår med det sånn at sameina viljan til å ønske vi viljan til kosmos. Allhøymnon. Og Carlos der som du sier så renner tøyen fullkomlig om dem, og det gjør dem at det er spennende vidkommende evner som et annet yoga. Og jeg vil ordentlig vi med at jeg kan lorte vi neste ferie, det har vært det spennende 24. september om god vil, det har vært det som yoga etter, og her så vil det sint morgen om dybden at det var langt ned i yoga. Vi pratar også nemlig om meditasjon, eller svalerje på hoksan, og det er også kallet grunta til ofte det førskåret man bruker, men det er meditasjon. Og her det at i yoga og kristendom fullkomlig bryter fra hverandre. Det er fullkomlig imest og nemlig ny meditasjon. Akkurat gosse te og hvor te tar vi på som neste vær, så lurer vi for han har serier av oss ned om yoga. Jeg holder det så spennende, så vi kommer det. Og jeg vil gjerne gjøre meg gå til at oss med seg evne, så vi tjøkken ganger deg velja saman. Hvis det noen vi kommer til evner som tid ikke at jeg skal ta som vi som podcast nå, så er det velkommen å sende det inn om vi tar sosiale milene. Ting å finne noen av ødlendom sosiale milene, det er bare litt etter Vakurleiki.fo, nevnt av minnes til. Eller kan det løyde at mine personlige brukere til så dina, D-I-N-A, B-E-C-H-B-I-K. Og her kan du også skrive til meg hvis du tar noen spørninger eller noen spennende vi kommer til evner. Og så tester jeg opp i sin podcast nå. Så jeg sier tilstakk at du lurer vi. Det er fantastisk å kunne prate vi til om tingene. Og jeg vil fjerne høre hva du har å si. Så vi merker under av Facebook, av YouTube, av SoundCloud, eller hva det skal være. Si til hver mening, eller gjerne prate vi til om tingene. Så takk for vi synes etter neste torsdag. But no one says a word, it's time we talk about it. Takk for at du lurte vi vil etter neste torsdag. Det var Prátiðpodcast, dine beksatte bønner i studien. Og hette en sending eller podcast fra hjemme sine Vakurleiki.fo, så vi gjør den her.